racist! And what's those degrees then? Kommer alldeles strax tillbaka. Elinor! Hur är läget? Vad fan är det som har hänt? Vad ser det ut som? Gör det ont? Got something that belongs to me. You're a bounty hunter, I take it. You know, you look like that kind of fellow who would enjoy a little bit of gambling. You would, wouldn't you? I guess a game could go well with my drink. Men att du ska bli pappa försvårar ju alltihop. Pappa. Ja, Hedvig berättar precis den roliga nyheten. Det måste ha skett någon sorts missförstånd. Nej, men var inte blyg nu. Hedvig berättade att ni ska ha barn. Jag lovar dig att så sant som jag hittar Anton Gyllensvärd så har jag inte blivit några barn i det här. Sitter med mig och döda. Så Hedvig kan ju inte bli gravid. Fan, vet du allt det här då? Du vet när jag jobbar som säljare så var jag här en gång och den här kunden hade med så kanske jag inte. Nej. Fan, är du så rädd? Okej. Okej, okej. Vad är det här? Broccoli ädlospaj. Ja, men det låg... Ursäkta killar, förlåt. Kalmar, ska inte det ligga här? Kalmar, nattklubben, ska inte den ligga här? Karma, menar du? Karma, ja. Karma. Yes. Precis. Har den flyttat, eller? Det låg på Storgatan, men det är stängt. Det var typ 4-5 år sedan eller någonting. Ja. Men, och nu då? Vad menar du?